Välkommen till den här föreläsningen om nutida kärnkraft. I den här avsnitt ska vi prata om simuleringar av kärnreaktorer. Man har tidigare sagt att det finns olika fysik i en kärnreaktor. Det finns först modellering av neutronerna och för detta har vi transportekvationen. Man har också modelleringen av flödet. Och för detta har vi Navier-Stokes-ekvationen och också en energikonservation-ekvation. Man har också värmeöverföring som måste ta hänsyn till. Och det inkluderar konduktion i bränslet och konvektion mellan bränslet och flödet. Om man tittar på de olika ekvationer skulle man märka att det är ganska komplexa ekvationer att lösa. Alla ekvationer beror av varandra. Man har en system som är för stort och för komplex för att modellera alla detaljer. Och det finns olika fenomen på olika dimensioner. Man brukar att säga att en kärnreaktor är en multifysik och multiscale system. Och därför behöver man använda speciella modelleringstekniker för att modellera en kärnreaktor. Det finns olika strategier. Den strategi som används idag av kärnkraftsindustri är en strategi som kallas ibland för divide and conquer. Man använder olika verktyg för att modellera olika fysik och olika skalor. Så om man skulle titta lite närmare på reaktorfysiken till exempel. Man skulle först försöka att lösa en exakt form av transportekvationer för alla delar av härden, men separerat analyserat. Man skulle därför bygga en databas för alla delar och sen samla ihop alla delar för att modellera hela härden och använda då en mycket enklare form av transportekvationen. På grund av transportekvationen beror väldigt mycket på temperaturen eller temperatursfördelning i härden. Behöver man också ha en modell för värmeöverföring och för flödeberäkningen. Och för detta har vi en mycket enklare modell. Om man tittar på den första block, när man löste transportekvationen ganska exakt för alla delar men separat från varandra. Då har man tittat på skala som är ungefär millimeter till centimeter. Det är därför en mesoskopik modell. Och när man försöker att lösa problemet för hela härden som innehåller både neutrontransport på en enklare sätt och en väldigt förenklad modellering av flödet och värmeöverföringen har vi en system som är ungefär 3 meter i diameter och höjd. Och därför är det en makroskopik modell. Om man skulle istället fokusera på termohydrauliken. Det är tyvärr inte möjligt att ha en mesoskopik modell. Man måste därför lita på termohydrauliska experiment för att bygga en mesoskopik modell från experimenter. Och man gör experimenter för varje typ av bränslepatron man har i en härd. Från detta man skulle bygga en databas och med den här data, från den här databas skulle man bygga en modell för hela härden. Man skulle därför lösa en enklare form av Navier-Stokes och energikonservation-ekvationen, men för hela härden. Och på grund av värmeproduktionen beror väldigt mycket på neutrontransporten skulle man ha då en enklare, väldigt förenklad modellering av neutrontransporten. Den första block är därför en mesoskopik modell, även om det finns egentligen ingen modell. Det är mest experimenter som motsvarar en modell. Och de 200 block tillsammans är för hela härden, därför det är en makroskopik modell. I vissa situationer är det inte tillräckligt att ha en förenklad modell för värmeöverföring och värmetransport om man tittar på reaktorfysiken. Och likadant är det inte tillräckligt att ha en förenklad modell av neutrontransporten
för att lösa Stokes-ekvationen och en energikonservationsekvation för hela härden. Så man försöker att ta bort de två förenklingarna och att bygga ihop en kopplad modell på makroskopisk nivå. Och i framtiden, det är vad vi försöker att göra i forskningen just nu, det är också att försöka att ta bort den här kopplingen på makroskopisk nivå och istället att ha en koppling direkt på mesoskopisk nivå. Och här ser vi resultat av en väldigt integrerad modellering som innehåller en koppling på skala av neutronflödet, bränsletemperatur och flödestemperatur. Och detta är framtidens för att beräkna en kärnreaktor. Som man kunde märka i de 4 avsnitt är en reaktor en ganska komplex system. Det innehåller många delar. Både fysiken innehåller många delar. Det innehåller reaktorfysik och termohydraulik. Och det finns också en komplexitet att försöka att lösa ekvationerna för sådana system.